Han gav ut alla som tog emot honom, gav han rätt att bli Guds barn. À tous ceux qui ont crié à son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Och ut de som tror på hans namn. À ceux qui croient à son nom. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Jag ska bara läsa en skrifta. Je vais lire un verset som förklarar till oss qui explique hur Jesus gjorde för idag att vi är Guds barn. Vi kan känna oss att vi är Guds barn. qu'est-ce que Jésus a fait qui nous a rendu enfants de Dieu aujourd'hui. Halleluja. När vi ska gå till Matteus evangeliet kapitel 12 Le från livre 1 de Matthieu, évangile selon Matthieu, kapitel 1 verset 1. till 8. 12 kapitel 1 vers 1 Matthieu till 8. 12, 1 à 8. Jag läser Herrens namn. Je lis au nom de Jésus. Amen. Vid den tiden gick Jesus genom ett sädesfält på sabbaten. Och hans lärjungar var hungriga och började rycka av ax och äta. Men när fariseerna såg detta sade de till honom: se, dina lärjungarna gör det som inte är tillåtet på sabbaten. Och han svarade till dem: har ni inte läst vad David gjorde när han och hans förföljelse var hungriga? Och han gick in i Guds hus och åt skådebröd som varken han eller de som var med honom fick äta, utan endast prästerna. Eller har ni inte läst i lagen att prästerna i templet på sabbaten bryter mot sabbaten, ändå är utan skuld? Jag säger er, här ser ni det som är större än templet. Och ni hade förstått vad detta betyder. Jag vill se barmhärtig och inte offer. Så skulle ni inte ha dömt de oskyldiga. Till människosonen är sabbatens herre. Amen. Amen. Vi läser en skrifterna snabbt igen. Un verset encore. I Markus evangeliet Évangile kapitel selon Marc, 2 chapitre 2, från vers 15 till 17. à partir du verset 15 à 17. Jag läser Herrens namn. Je lis au nom de Jésus. Amen. När Jesus låg till bords i hans hus, som låg till bords tillsammans med honom och hans lärjungar, många av dem följde honom. Och de skriftlärda bland fariseerna fick se att han åt tillsammans med publikaner och syndare. Och de frågade hans lärjungar: varför äter han med publikaner och syndare? Och Jesus hörde det och sade till dem: det är inte de friska som behöver läkare, utan de sjuka. Och jag har inte kommit för att kalla rättfärdig, utan syndare. Amen. Båda två skrifterna som vi har läst just nu. Les deux livres que nous avons lus, Vi ser här nous voyons ici att dessa folk, que ces gens, det var förbjud för dem il est interdit pour eux att göra dessa saker när det var sabbaten. de faire certaines choses pendant le jour du sabbat. Halleluja. Amen. Och vi ser igen Et nous att voyons det var lagen som var skriven. que c'était la loi.
Och de tog den Ils ont pris, och började använda på det sättet. ils ont pris la loi et utilisé la loi. Men verkligen, Mais en réalité, var det rätt? c'était juste. Men när de började använda det, En utilisant la loi, vi själva, vi har fader, nous avons aussi vi har farfars far, nous avons des grands-parents. och frågan hur de tolkade dessa saker. Et la question est comment est-ce qu'ils ont pris ces choses. För de kan vara också att de tolkade på dåligt sätt. Ça peut être qu'ils ont interprété cela För när mal. jag läser de här skrifterna, Quand je lis ces versets, och det stod också att det stod ingenting som stod där att man skulle inte be för någon som är sjuka. rien qui me montre dans ces versets-là qu'on ne peut pas prier pour le För malade. Gud befaller oss att göra den goda saken. Parce que Dieu nous demande, nous demande de faire de bonnes choses. De Och bonnes dessa œuvres. saker, de var gudasaker. Et ces choses étaient des choses bonnes. Men för dem, man skulle inte göra det. Mais pour les pharisiens, Man kan c'était inte pas- äta eller på grund av on sabbaten. ne même pas manger le jour du För sabbat. sabbaten var speciell. Parce que le sabbat, c'est un jour spécial. Det var de låg sabbaten över Gud. Et ils ont placé les sabbats même avant Dieu. Halleluja. Och när jag läser de här skrifterna, Et quand je lis ces versets, jag började fråga mig själv. je me demandais, Och där Jesus säger också att ni har lagt till sabbaten över tempel. et là Dieu dit que vous les pharisiens, vous avez placé les sabbats avant même l'église. Men jag är Herren till tempel. Mais moi je suis Jag är le Herren Seigneur till du sabbaten. temple. Je suis le Seigneur du Så sabbat. jag ska göra det som ska göra. Et moi je dois faire ce Och que je dois faire. det Jesus gjorde, det var inte fel. Et ce que Jésus avait fait n'était pas, il n'avait pas mal fait. Halleluja. Och när Jesus gick till publikaner, Et Jésus a dit aux publicains, för på denna tid i Israel, parce qu'à ce temps-là, Israël, de här som var troende, judarna, fariseerna, de som tog Gud att Gud är deras, det är inte till någon annan Gud. Till les någon annan. pharisiens ont pris Dieu comme leur propre Dieu, mais pas pour les autres. För de här publikanerna var isolerade. Et ils ont isolé les publicains. Och de andra syndarna, de var isolerade. Et le pécheur, et ce qu'ils voyaient comme pécheur, För de aussi, kunde inte gå till publikaner. parce qu'ils ne pouvaient pas aller fréquenter les publicains. För de var syndare. Parce que les publicains För de såg sig att de var des heliga. pécheurs. Et eux étaient de ça. Gud var med dem. Que Dieu était seulement avec Men eux. vem skulle hjälpa dessa syndare och publikaner? Qui allait aider ce pauvre pécheur? Vem skulle gå till dem och predika dem? Qui pourrait aller För att prêcher de ce ska pauvre kunna pécheur? omvända sig och komma till Gud. Pour qu'ils se convertissent et venir à Dieu. Det fanns ingen. Il n'y avait personne. De dömde dem. Ils ont Ni är jugé. syndare. Vous êtes des pécheurs. Ni är syndare. Vous êtes des pécheurs. Och de fick dela stammarna i grupper. Et ils ont divisé. Det är vi. Ici, Det är ici ni. c'est nous. Et là, c'est vous. Och det var sätt på det. Och folk levde i fångenskap. Et les gens vivaient comme si ils étaient en prison. De visste inte vad de skulle göra. Ils ne savaient pas quoi faire. För jag är syndare. Jag ska fortsätta att synda tills jag dör. Parce qu'ils se voyaient comme pécheurs. Il fallait prêcher jusqu'à la mort. Men när Jesus kom till jorden, Mais quand Jésus est venu, Jesus gick till dem. Jésus est allé vers eux. Och de började säga varför Jesus ska gå till dem. Et ils ont commencé à murmurer pourquoi Jésus est allé chez eux. Men Jesus sa till dem, Mais Jésus leur jag dit, kom inte till er som är goda, je ne suis pas venu ni som är pour les rättfärdiga, justes, men jag kom till de syndare. mais je suis venu pour le pécheur. Halleluja. Därför när vi firar en sån stund, C'est pour cela qu'en nous fêtons, vi ska fira det med glädje. étant comme celui-ci, För han har on le fête tagit avec la oss joie. långt ifrån. Parce qu'il nous a dit, Han har gjort oss att vi kan känna oss att jag är Guds barn. et c'est lui qui il nous a amenés, il sentit que vraiment nous sommes Bara de de Dieu. skrifterna jag läste. La parole que j'ai lue, Vissa vilka förbjudgrejerna de förbjöd dem. là je vis combien Och det finns combien la mer loi än dessa. condamnait. Halleluja. Det finns mer än dessa. Et il y avait plus que ça.
Halleluja. Halleluja. Så vi måste vara tacksamma. Nous devons être reconnaissants. När vi firar en sån stund, Et quand nous fêtons la Pâque, det kommer inte tillbaks. c'est pas tous les jours qu'on fête la Pâque. Så det är bara den stunden vi har. Rien que ce moment. För låt oss öppna vårt hjärta. Et ouvrons nos cœurs. Bara fyll dig med glädje. Sois rempli de joie. För Gud har skapat dig att du ska fylld av glädje. Parce que Dieu t'a créé pour être Du är rempli de inte la gäst joie. här. Tu n'es pas un étranger. Tu Vi n'es pas är alla un Guds visiteur barn. ici. Nous sommes ici. Och när du ska be i frid. Et quand tu vas prier, sois à l'aise. För du är i din Guds Tu es faderhuset. à la maison de ton Det Père. spelar ingen roll var du kommer ifrån. Om jag kommer från Kiruna, om jag kommer från Alingsås, om jag kommer från Örebro, jag kommer från Västerås, men jag är i min Guds hus fader. Je suis dans la maison de mon Jag ska Père. tillbe honom som jag ska. Ingenting som ska skilja mig. Ingenting kan förhindra mig. Personne va m'interdire. Halleluja. Så låt oss be. Och jag vet kören leda oss i sången. Prions et je demande la chorale de venir avec un chant. Halleluja.